Any day now, any day. Waking up to the wind with his head up in a storm, crying out, my baby's gone. Hej Sami, jag heter Jon Tilling och jag är butiksförfattare på One of Vaella i Helsingborg. Redan på ett tidigt planeringsstadie så visste vi att vi ville använda oss av återvunnet material. Och det har vi lyckats med. 95% av allting är återvunnet här inne. Och sen, så sent som en vecka innan vi skulle öppna så var vi på tippen för att leta upp de sista detaljerna. Etsnis, de kör väldigt mycket med miljötänk nu. De har en kampanj som speglar lite vad vi vill hålla på med. Just med återvinna material, miljötänk, välgörenhet. För varje par sålda skor så planterar de ett träd i Costa Ricas regnskog. Under 2011 så planterar de 35 000 träd. Och nu ska de gå över till Brasilien och hoppas uppnå offentliga 100 000 planterade träd under 2012. Då står vi inne i vår barn- och junioravdelning. Jag kan stolt berätta att One-Off har inlett ett samarbete med SOS Barnbyar i Bolivia. Bolivia är ju Sydamerikas fattigaste land och över 10 000 barn är prostituerade. 60% av befolkningen har inte ens råd att hyra lägenhet. Så för att de ska få en trygghet så har man byggt barnhem och det är där One-Off är inblandade. Någonstans där barnen kan få vara på dagtid. Det är kooperativt drivet av mammorna som får utbildning i Montessori-pedagogik samt i matlagning. Och detta är en trygghet för barn och ungdomar under dagtid. I den här butiken så vill vi skapa något annorlunda, något nytt. Där vi kan möta och inspirera kunden i en miljö som speglar One-Off som företag. Så välkomna hit, vi finns här på Vaella. Så support your local hero. Any day now. Waking up to the wind with his head up in a storm, crying out, my baby's gone, and my soul.